Vi brunner snart. Har det en gåva? Snart. Snart. Ja, hin hotellellakin taas on täydi. Jemme snart vätsinä pehe puja. Pehe kelps pehe pujan. True. Pehe puja. Joutuu hasti. Taas on täydi. Ik mähel tost Lokachin gachli som kommer. Man var känna tos na kast jäsen taas on färna lager. True. Skriper vi kjentlig skion, snart, hva heter det, gruv, agus hast. Gida. Kjen yrka, tror jeg vi tog av sepp. Bra seppig, Snart. Mitt kjent, snart. Snart. Ja, snart. Ja. Kon jeg ikke tenke snart, vi har det. Ja. Ja. Jag är speciellt gida att vi inte man kan fixa. Kan ikke, ja. Ikke kan jeg gras og sfære. Og så med beher. Tar sig igen. Tar sig en tävling. Och tar sig en tävling. Gida. Man tycker du ja. Ja. Tjuvig och skruven och sin vansa. Det är ju Ja. hast. Ja. Ja. Snart. Snart. Är det byggt morgon gunjan det kan vara. Rutor vi kan lansa. Ja, vad känner jag också göra det vet Jag jag. kommer smi shit när man höjna här mitt av i en kul. Snart, ja. Snart. Åh, vad är det? Vad måste det göra? Hej. Säpp, det är säpp. Kan ju inte få säpp. Nå. En march, det march, jag går fiskischen faktiskt, det går ju ungefär spria. Lätt ju för oss att ta sig en tävling i drös. Men här det är town. Där med hinna och göra vi tar så så våkar kan vin sånt säpp. Ja. Ja. Och mest bara gulligt och inte stovas. Ja. Tjen, jag tjen. Det är en crew i mig. Ja. Ja. 10 säpp, men det kan vara köper garnochen bara 10 millislös säpp. Ja. Ja, så vi ska ha sånt gör. Bil. Jag pass. Nej, på hur är det